Jo, där kär tittarna så ser ni nog ganska bra om jag har synkat min bild och mitt ljud för framgångsrikt med det här spelet. Jag har haft lite problem med här idag, men det här är hur som helst Persona 5, ett spel som jag har klarat numera efter 113 speltimmar och 25 minuter. Och det här, den här magnifika händelsen inträffade igår natt, eller igår natt, i natten till idag. Klockan 1:30 på natten, så det var som väldigt mycket fuktiga ögon och sånt där. Och starka känslor för det här spelet visar sig. Det säger bara väldigt, väldigt bra i slutändan. Men idag så tänker jag ladda en slumpmässig save-fil här. Typ den här. Verkar bra. Ja. Och prata av mig lite grann om det här spelet faktiskt. Om ni minns, spelade jag ju in i en 20 minuter lång intrycksvideo för det här spelet för väldigt, väldigt länge sedan. I slutet av april tror jag. Så jag tänkte inte gå in på de saker som jag sa i den videon. Inte för att jag riktigt minns vad jag sa i den videon. Utom lite mer djupodlad kritik om det här spelet. Men först ska vi kolla om blomman mår bra. Den mår bra, ja. Och så här sitter Morgana igen, min katt. Ska vi gå ut? Ja, det verkar som att det är fritt fram till Tassian kvällsaktiviteter här idag. Så jag tänkte att vi kollar vad vi har för alternativ här. Vi har Roja, bra. Vi skaffar hit till Crossroads, den bar. Och prata med journalisten Oja. Och det var ju som hela kruxet med det här spelet som jag gick in på i den tidigare videon. Att om dagarna så spelar man som en japansk tonårig skolpojke. Som umgås med folk. Och vart efter man umgås med de här folken så levelar man upp olika arkana som gör att man kan skapa mer och mer kraftfulla monster. Som slåss för en sida inuti stridspartierna av det här spelet. Och det jag håller på med är att prata med Oja och så fråga om någonting. I have a theory that they are all minors and their leader is some simpleton dying from boredom. Så hon försöker som hitta olika skop om det här gänget som jag är en del av, The Phantom Thieves. Eller Kaitodan som de heter på japanska. Jag tänkte att jag slänger henne av spåret här nu och säger you shouldn't make assumptions. Det är ju dåligt. Ja. Så. Men som jag sagt ungefär 1000 gånger tidigare vid olika tillfällen. Så är Persona 4 ett av mina favoritspel genom alla tider. Och Persona 5 är inte bättre än Persona 4. Men ju längre det här spelet varade, desto tätare blev kampen om Bennys hjärta. Den största skillnaden mellan de här spelen så är ju givetvis det grafiska, eftersom Persona 4 släpptes till PlayStation 2 och senare PlayStation Vita. Och det var ju typ någon gång 2008 tror jag som Persona 4 släpptes i Europa. Nu levlar jag upp här min Confident Rank i de tidiga spelsetare Social Link, och jag kallar det här fortfarande för Social Links. Som jag säger Social Links så menar jag Confident Ranks, bara så ni vet. Ja. Så kan jag fjusa starkare devil personas, det vill säga de där demonerna man använder när man slåss i det här spelet. Nu vill jag bara få hem och sova då. Åja, jo. Får vi hem? Okej. Jo, jag ska nog få hem. Och så har jag ökat min charm. Bra. Det är ju en grej i det här spelet att man samlar sådär. Man levelar upp de här grejerna. Och här är faktiskt en av de mest jobbiga delarna med det här spelet faktiskt. Att ni ser ju här att det är som fem olika steg på de här kategorierna. Knowledge, Guts, Proficiency, Kindness och Charm.
Och senare i spelet så hade det en hel del olika confidant ranks som kräver att man har maxat statsen i någon av de här kategorierna. Det tycker jag är väldigt jobbigt. Jag minns inte att det här var en så stor grej i Persona 4, men det kanske det var. Det är väldigt länge sedan som jag spelade Persona 4 sist. Just Men det det. känns lite artificiellt och lite att de skulle kunna som har dragit tillbaka på de här kraven, för det känns väldigt löjligt att man ska måste vara den charmigaste människan någonsin för att få gå på fake date med Makoto. Makoto är min waifu i det här spelet. Så. Ja. Makoto är en av de bästa karaktärerna tillsammans med Morgana. Morgana som sitter i väskan här nu. Morgana har väldigt bra avslutning på sin ark i det här spelet. Men som jag var inne på tidigare, att ju längre det här spelet var det desto närmare kröp det Persona 4 tycker jag. Och det tillskriver jag till stor del att jag tycker att handlingen i det här spelet så är faktiskt den är bättre än Persona 4 helt enkelt. För den tar fart riktigt jäkla rejält mot slutet av det här spelet. Mot slutet säger jag, men det är typ kanske 30 timmar innan slutet som det här spelet tar riktigt fart. Och det är för att de här Kaito och Dan, Phantom Thieves, så sätter i verket en riktigt, riktigt onödigt komplicerad plan som är något klumpigt berättad. Men när man som har alla fakta på bordet och förstår vad som faktiskt har hänt så tycker jag det som känns att jo, det där funkar, det här var en ganska häftig grej att inkludera det här spelet. Och därefter så accelererar händelserna rejält och jag tycker att ett av de sista platserna i det här spelet, det palats som tillhör den egentliga storskurken i det här spelet, så tycker jag är väldigt bra, för det lyckas på ett väldigt bra sätt blanda de här striderna med story och pussel och sånt där. Att det känns som att Persona som serie så levlade upp lite extra under den grottan. Så det var jag väldigt nöjd med. Och slutet är jag väldigt nöjd med det här spelet överlag. Och som sagt, det blev bara bättre och bättre hela tiden det här spelet. Men nu ska vi gå och slåss i en sak som vi inte hann med särskilt mycket till den förra videon jag gjorde om det här spelet. Så vi far hit till Hideout. In the access way. Och eftersom vi inte har igång någon grotta för tillfället tror jag. Eller jo, kanske jag kan besöka min stora grotta här ändå. Vi ska se om jag kan göra det. Infiltrate Palace. Okej, okay. Det finns inte något mer. Jag missade partiet här i just den här save-filen. Men vi får till Mementos istället. Det här är som en grotta som man har tillgång till under större delen av det här spelet. En väldigt stor grotta som man utför sidouppdrag i. Men det är även ett väldigt effektfullt sätt att demonstrera striderna i det här spelet. Så vi ska gå och kolla här, hur långt har vi kommit här? Inte alls särskilt långt. Vi ska se här om vi kan fortsätta neråt eventuellt. Ja, det kan vi. Ja, vi ska göra det då. Musiken i det här spelet är fantastisk, men det har å andra sidan musiken i Persona-spelen alltid varit. Men jag har lite, alltså det är som en helt annan vibe i det här soundtracket jämfört med Persona 4, så jag kan inte säga vilket av spelen som har bättre soundtrack. Och nu kör jag omkring här i en buss. Jag tyckte det var en väldigt rolig idé att det här är som Morgana, katten som förvandlar sig till en buss. Och det är en väldigt rolig idé eftersom den här grottan är baserad på mänsklighetens undermedvetna. Alltså Japan. Mänskligheten i Japan ungefär. Så därför tycker den japanska mänskligheten att det är logiskt att en katt kan förvandla sig till en buss. Eftersom det är exakt vad som händer i den gamla goda Studio Ghibli-rullen.
Tonarino Totoro, min granne Totoro. Här är en strid. Jag ska kolla här, okej. Han är svag mot vind. Och eftersom Morgana använder vind så tar vi bara och dödar dem så här. Enkelt och effektivt. Ska man prata med folk här, vi kan säga lend me your power, så försöker jag övertyga Mokoi här att han ska ansluta sig till min persona-deck. Okej, nu ska vi se. Okej. Alright, let's calm down. What if I was a human? Okej. That's true. Ah! Det är inte bra att det har kommit en enande svettdropporna. Okej, nu måste jag svara rätt här för att kunna rekrytera. What did I do to deserve this? You were born, motherfucker. Det är en ganska hård kort replik i det där, så jag måste nog välja det här fallet. Åh, oh, nej! Jag tyckte att han om med det pratet, så gav han mig ett bonusföremål istället. Men det är exakt så där som man rekryterar personer i det här spelet. Det här är som väldigt häftig charm. Alltså herregud vad det här spelet är. Alltså stilen. Den grafiska stilen är fantastisk. Men som sagt, man rekryterar nya personer som slåss vid en sida på det där sättet. Eller så kan man fjusa nya genom att slå ihop personas med andra i The Velvet Room. Som jag var in lite tidigare i den förra videon. Oj! Huapå! Bra. Här är en kista. Fick jag lite loot och så fick jag en till kista här. Det kan jag ju säga, kära tittare, att om ni planerar att spela det här spelet och ni borde spela det här spelet om ni inte har spelat det här spelet, så lönar det sig väldigt mycket att som hålla sig i fas med sidouppdragen i den här stora grottan med Mentos. För det lönar sig mot slutet att faktiskt ha utforskat den här grottan. Okej, har vi massor med Huapus här. Ser man här att hon är viknes mot det där som är längst till vänster. Den viknesen. Så det betyder att jag kan skjuta dem och strilla dem och cool så här. Yeah! Bra Morgana. Ska jag prata med henne igen. Eller ska man nog säga att hej, jag vill ha pengar istället. Så får man pengar. Och ibland så kan man kräva mer pengar, men om man försöker kräva mer pengar så kan det hända att de säger ifrån och börjar slås tillbaka och sånt där. Men det märks inte så mycket i just den här grottan. Det här är som en ganska rätt framgrotta som bara har att göra med strider. Men i de huvudsakliga grottorna i det här spelet så finns det ofta pussel. Och det är som både bra och dåligt i det här spelet att vissa, alltså det är som ungefär som Zelda-tempel, att det är som vissa pusseltyper som är i fokus under olika grottor. Och vissa av de här pusseltyperna är bättre än vissa andra. Så det finns faktiskt, alltså speciellt de grottor i det här spelet som kretsar kring en tidsbaserad mekanik, att man måste som trycka på en knapp och springa till en plats inom en bestämd tid. Som jag tycker om, för det här är ett japanskt rollspel med turbaserade strider, så det känns som väldigt väldigt konstigt att införa tidsbaserade moment i det här spelet. Men vissa andra av de här pusseldesignerna, som speciellt i den där grottan som jag nämnde här tidigare, den här, där man gör upp med den egentliga storskurken i det här spelet, så där tycker jag att pusslen fungerar väldigt bra. Så kontentan är att pusslen fungerar bättre och sämre i det här spelet. Så det har djupare
dalar och högre toppar än vad grottorna i Persona 4 hade. För i Persona 4 så var alla grottor typ på det här sättet, att det var bara som strider i ganska likartade miljöer. Så det var som en ganska... Alltså jag älskar stridssystemet i det här spelet, så jag kan faktiskt bara som grinda hur länge som helst i det här spelet och ha roligt och låsa upp nya personer och sånt där, så det är inte som ett problem egentligen. Men som, om man ser det som på en... To see mama mine, so just alright, now come in. What the do, to surprise. Alltså... Ja, alltså den här kurvan i Persona 4 som är så väldigt flat så här. Att det är som samma sak som man gör genom hela spelet. Att det är bara sån strida. Och några bossar då så lite story i början och slutet av de här grottorna. Men det här spelet så kan det hända att vissa saker, det finns som i en grotta där spelet och där man går omkring vad som är mörka rum. Det tycker jag inte alls roligt. Det är inte som givande överhuvudtaget. Så då är spelet som nere här på den här nivån. Men när man som typ löser olika pussel. Det som i en av templen, eller palatsen, så har en spelmekanik som kretsar kring att man blir förvandlad till en mus om man går in i ett rum där en staty ser en. Så det tycker jag som är väldigt roligt system att ta sig vidare genom de där grottorna. Och då får det som upp hit. Så Persona 4 här. Persona 5 där. Och allt mitt emellan. Så det gör det som väldigt... Det är intressantare att fortsätta det här spelet eftersom man vet att man med största sannolikhet kommer få se något nytt i nästa grotta. Ja, okej. Okay. Nu ska vi se prata med den här, jag tror den är ganska rolig. Koropok-guru heter han. Ja, fick han, okej. Okay. Det är som en grej i det här spelet också att i Persona 4 så var det typ social links som man hade. Okej, okay, vi ska slänga bort någon här. Vi slänger bort han. I Persona 4 så var de enda social links som verkligen spelade roll så var de man formade med de här karaktärerna som man ger sig i grottorna som slåss vid en sida. Och det är som att de kan som överleva farliga attacker och sånt där. Förmågor av den typen så låser de upp. Men i det här spelet i Persona 5 så är även de social links ska jag säga då för att det är social links, fast det heter Confidant Ranks. De här grejerna alltså, i det här spelet. Så inverkar på de här grottorna på ett väldigt mer påtagligt sätt. Bland annat där jag som bara lyckades övertyga en person att slå följe med mig. Fast jag inte sa någonting. Det är som en perk med det ena av de här Confidant Ranks. Det är massor med sådana små grejer som påverkar spelet på mindre och större sätt. Som gör det intressantare att levela upp vissa Confidant Ranks, social links, det vill säga. För att använda sig av fördelarna man får av dem i grottorna. Så det här spelet är på en gameplaymässig nivå djupare. På en storymässig nivå är det också djupare. Men det som gör att Persona 4 är ett av mina favoritspel genom alla tider. Jag ska se om jag kan dra åt helvete härifrån. För jag visar de här striderna redan tycker jag. Jo. Vi kan gå tillbaka hit med hjälp av det här föremålet. Men det som är bäst med Persona 4 så är att jag älskar karaktärerna i det spelet. Och det finns vissa riktiga höjda karaktärer i det här spelet. Som sagt, Makoto och Morgana gäller jag väldigt mycket. Futaba. Men Ryuji är ganska sådär... Han är... Yusuke. Och det känns som att jag älskade precis varenda en i den här core-gruppen i Persona 4. Men här så känner jag inte riktigt samma entusiasm för alla de här karaktärerna. Så, nej.
Jag ska se om jag kan ringa Kawakami här ännu. Nej, kan inte alls. Det kan man ju låsa upp senare i det här spelet då. Att det är som ens lärare som jobbar som en maid som... Alltså en... Ja, en maid. Vad heter de på svenska? Typ hushållerska? Ni vet de där frilliga kostymerna som Japan tycker så väldigt mycket om. Så man kan ringa henne om man får tillräckligt hög så... confident rank med Kawakami, så kan man ringa åt henne och säga att hej, jag vill ha massage. Och så kan man, som fast man har varit inne i Mementos under dagen, så kan man säga att man får massage och så orkar man gå ut och göra andra saker senare under kvällen. Och i det här spelet, det är så otroligt mycket som pågår i det här spelet, men det behövs ju å andra sidan när man spelar det här spelet över 113 timmar. När man talar om trollen, här är Makoto. Makoto. Det var Makoto som jag valde som mitt kärleksintresse i det här spelet, för Makoto är bäst. Jo. Jo, jo. Vi är fine. Så det är princip så. That breaks down. I det här spelet. Att spelmekaniken bättre än Persona 4. Men drar samtidigt med djupare dalar och högre toppar än Persona 4. Så det är lite av ett tveeggat svärd sist och slutligen. Karaktärerna i Persona 5 är sämre än i Persona 4. Och handlingen är som ganska likartad. Lite bättre handling i Persona 5 tycker jag. Så det bara handlar om vad man tycker är som viktiga som en persona. Och alltså Persona 4-karaktärerna är så pass mycket bättre än i Persona 5 att jag inte tycker att det här spelet riktigt kan röra Persona 4 i slutändan. Men det kommer överraskande nära om man ser till... Alltså det var ju väldigt, väldigt bra spel år hittills, men det är faktiskt mitt favoritspel hittills i år. I och för sig så har inte jag spelat färdigt The Legend of Zelda Breath of the Wild. Och så har jag nog det slut kvar att se i Nier Automata fortfarande. Så det kan ändras innan årets slut, men som det är så är det här spelet där ett modernt mästerverk som jag tycker att alla... som har det minsta intresse av japanska rollspel borde spela vid någon tidpunkt i sitt liv. Ja. Det får räcka så. Jag börjar få lite torr halsen och sånt där. Så ska jag kolla en livestream här som Giant Bomb har börjat redan för en halvtimme sedan. Så jag hade ju nog menat att jag skulle vara färdig med den här videon innan dess. Men så går det ibland. Ja. Leveled up. Knowledge, mer knowledge bara. Yes. Persona 4, nej, Persona 5. Fantastiskt spel, spelade. Tack för mig.